Titta här, gott folk. Jag var på posten förut och hämtade ett paket som kom från en kvinna i Stockholm. Jag hade ingen aning om vem denna kvinna var. Men jag har ett brev jag ska läsa upp jag fick från henne. Detta låg i denna kartongen jag fick av denna kvinnan. Jag kan bara buga och tacka allra ödmjukast. Detta är ju något helt otroligt alltså. Tack hemskt mycket. Nu ska jag ställa kameran här så ska jag se om jag kan prata in härifrån när jag står nu. Ni ser vad jag har på huvudet, va? Ja, det hoppas jag ni ser. Mm. Detta fick jag från en kvinna. Jag ska läsa brevet. Bästa Hasse, jag ska bara öppna persiennen lite grann så får det lite ljus här inne. Så. Bästa Hasse, jag är en av dina följare på YouTube. Tycker mycket om att du tittar på dina program och har fått många och goda skratt också. Och har till och med lärt mig förstå göteborgska. Smile, tack. Jag vill visa min uppskattning med denna lilla stjärndricka. Har ingen aning om du ens tycker om det, men tänkte att sheriffen behöver någon dryck med stjärnor på också. Sheriffdryck, kattmaten är också en chansning. Det är så att mina jävla telefonjävel. Kattmaten är också en chansning. Det är så att mina ena katt blev bara sju års ålder sjuk, en njursvikt nyligen. Och då måste man äta speciell njurmat livet ut. Och den andra här som fyller 15 snart gillar inte dessa. Så jag tänkte att din fina Frida kanske gillar dem. Men om inte så kanske du känner någon katt som du kan ge dem till. Jag önskar dig en god hälsa och allt gott och fortsatt trevlig höst. Vänliga hälsningar och kram från EEBA. Tackar hemskt mycket. Bugar och tackar för denna eminenta fina gåva. Det behöver du inte ge mig någonting. Jag kan bara säga, titta här. Där är den. Så ser den ut. Och så har den en sån fin grej där. Fantastiskt fin flaska. Mm. Jag fick samtidigt ett annat brev. Jag tror det följer också. Den här kepsen låg ju där. Alternativ för Sverige. Och så fick jag den här då. Ska vi se här. Det står så här. Hej kära Hasse. Här får du en hatt du kan ha när du känner dig tom i bollen. Ja, det gör jag varje dag. Hälsningar. Åke Snaker. Åke Kvissleby. Tack kära Åke. Vad förvånad jag blir. Jag blir väldigt glad också för detta naturligtvis. Det står på kortet här fram så här. Mamma, vad kallas dina pojkar tycker om pojkar? Jo, det kallas homofilen. När flickor tycker om flickor då? Jo, då är de lesbiska. Men vad kallar de som tycker om djur då? Bönder. Den var väl fin den där bollen. Tack så mycket Åke Snaker. Och Eva och allihopa, det är ju fantastiskt. Ni behöver inte skicka grejer till mig. Men kattmaten, jag är ju väldigt tacksam för. Och det inte din katt gillar den så tyckte jag det var väldigt elegant att du tänkte på mig och Frida. Jättemycket tack. Tack allihop. Jag bugar och tackar er. Ödmjukast. Okej. Okay. Tjingling.